Marie-Louise Zetterström, du är vd på Förenade Liv, och vi har ju pratat här om våld och hot i skolor mot barn och ungdomar. Ni har ju som det första försäkringsbolaget, en försäkring som också täcker barn med olika diagnoser. Hur har ni tänkt när ni har utvecklat den försäkringsformen? Det är att alltså vi jobbar ju också, försöker ju tänka preventivt, och vi vet att de här barnen har bekymmer tidigt i livet, och det har också ibland samband med att man drar på sig andra sjukdomar, man utsätter sig för saker och ting, både det avseendet att man kanske utsätter andra, men man utsätter också sig själv i saker och ting, och det är en trygghetsfråga. Och vi tycker att vi ska ta vårt ansvar att omfatta de här barnen, för de är helt utstängda från försäkringsbranschen i övrigt. Och då tycker vi, och eftersom vi är kundägda dessutom, så tycker vi det är en självklarhet att vi tar in de här barnen. Mm. Du beskrev ju också att det är skillnader hur kommuner försäkrar sina barn. Att vissa kommuner faktiskt bara har en försäkring som täcker dagtid när barnen är i skolorna. Hur tänker ni kring det? Alltså vi tycker det är förskräckligt att det kan vara ett fritt val för kommunerna att på något sätt sätta en peng på vad man tycker och barnen är värda. Det skapar en enorm otrygghet. De flesta föräldrar har inte en aning om hur deras barn är försäkrade, och många föräldrar tror ju att i och med att man har en skolbarnförsäkring så omfattar det även mellan till och från skola och på hemmafront. Och skolan eller kommunerna ska jag väl säga borde ta ett mycket större ansvar för de här frågorna. Tack så mycket.